Hej Ronny, jag vill bara säga stort grattis till den extremt fina utmärkelsen. Det var fantastiskt kul att få spela tillsammans med dig i flera år i Frölunda. Och som målvakt så uppskattar man verkligen spelet av dig som offrade sig för laget varje kväll, betalade priset. Det var också kul att se en man som gav träskor ett ansikte i vårt omklädningsrum. Ha en härlig kväll, stort grattis igen.